Dörr nummer 10, Lovisa Jakobsson är på tur. Han tar grävhållet och slutar till en Mellomara Swing Girls med försörjande 1 efter King Beauty. 11, Emma Eriksson håller sig beredd på banan och 12, Karol Cedermark lämnar framhoppningen. Välkommen Lovisa, varsågod och rik. En nolla har vi i klassen och det är Felicia Rynett.